Ludvig Jensfeldt, sträckmatch mot Örebro hemma, mycket nerver, då går ni in och vinner med 6-1. Vad ligger bakom detta? Men till att börja med, otroligt stark match av oss tycker jag rakt igenom. Och vi visste att det var en viktig match och kändes som alla var laddade till att göra en bra match. Så att, det var en otroligt skön känsla så här, direkt efter såklart. När jag pratade med tränaren Cam Abbott för ett par matcher sedan sa han att han ville se att ta mer in på kassen där det händer. Det känns som att ni gör många mål i de ytorna i den här matchen också. Hur mycket har ni pratat om just den biten? Nej, men vi har pratat mycket om det, framförallt när vi hade Karlskrona och vilka vi mötte efter det, där vi gjorde ett mål tror jag. Så att Skellefteå är borta, att vi måste vara där framför. Det är inte bara vi, utan det är för alla att målen görs där. Och det är som du säger, många målen gör så idag också. Och det är otroligt viktigt att vinna kampen framför båda burarna. Det är ofta det som avgör matcher, så att det är jätteskönt. Du spelar med Edvin Hedberg och Ted Brutén. Vad säger du om samspelet i er kedja? Det känns som ni var involverade i väldigt mycket framåt. Mm. Nej, men det funkar bra. Jag tycker jag och Ted har byggt upp en kemi innan med Kolberg också, innan han blev skadad. Vi har spelat bra i många matcher och Edvin kom in och gör jättebra idag också. Så att det funkar jättebra. Kul för Edvin att få göra två mål också. Derby på måndag, borta mot Malmö för er del. Vad tror du behövs av er får kunna ta 3 poäng då också? Nej, men det krävs en lika bra insats som idag. Och derby kommer lite extra känslor också. Så att det ska bli jättekul att spela derby, det är alltid. Men nu har vi lite självförtroende i gruppen. Lite glada miner som jag tror kommer hjälpa ytterligare till på måndag också. Ni har ju länge jagat Örebro i tabellen. Och nu har ni kravlat er förbi till slut. Vad betyder det för den här gruppen tror du? Nej, men det är klart att det känns bra. Nu har vi 3 lag bakom oss och det är så det ska stanna. Det är klart att det känns, även om det inte spelar någon roll om man kommer 11 eller 12, så känns det skönt att ha 3 lag bakom oss. Och det gäller att vi hela tiden ska ha det, helt enkelt. Seger mot Brynäs i torsdags och seger mot Örebro idag, båda i Lindab Arena. Vad är det som gör er så starka i er hemmaarena just nu? Nej, det är svårt att säga på, men jag tycker att vi jobbar riktigt hårt och det ser jobbigt ut för motståndarna att möta oss. Så att det är nog ett gott tecken när man känner sig själv som spelare. Så att det känns som att vi åker mycket och hjälper varandra och är riktigt tunga att möta. Så att det är en härlig känsla vi har här hemma just nu. Tack så jättemycket. Tack.